Hej och varmt välkomna till Alléskolan Live 2021. Jag heter Alva och går det sista året på den samhällsvetenskapliga linjen med musikprofil. Och jag heter Arvid och jag går andra året på det estetiska programmet. Och vi två kommer guida er genom den här showen. Det är en speciell tid just nu, både för oss som går här på skolan och för er som tittar. Men vi hoppas få kunna genomföra en så bra konsert som alltid ändå. Under kvällen kommer ni stöta på 6 stycken olika konstellationer som kommer spela alla möjliga genrer för er. Men varför hålla på det hela? Jag tycker att vi tar och sätter igång. Och den första gruppen ut är Estetreorna och de kommer spela en låt av Foo Fighters som heter Long Road to Ruin. På scen, Estetreorna. Nästa låt på tur är Heavens on Fire och det är en grupp estetätter som kommer att spela den. De har nämligen under våren jobbat med ett hårdrockstema. Och en liten fun fact om bandet. Kiss höll på att värva en av världens bästa gitarrister när deras egna gitarrist slutade. Men basisten sa att de inte kunde ha en så bra gitarrist helt enkelt. Så han blev nekad platsen. Men nog om det. Plats på scen. Estetätterna.
Ja, och nästa låt av estettvåor är You and Me. Och den ska ju jag spela, så jag drar. Mm, lycka till! Ja, för att Arvid ska hinna bak till scenen och de ska hinna sätta upp allting så ska vi kolla på ett förinspelat klipp från när Arvid tränar på de här trummorna. Det är lite svåra partier och övergångar och så i dem. Ja, men det klurigaste med trumspelet när det gäller You and Me är nog att det är övergångar i som är väldigt, det är väldigt naket i låten. Så det hörs väldigt väl hur de olika kompen låter. Och du går över från ett ganska normalt hi-hat-komp till ett väldigt köttigt puk-komp. Och det är ju stor skillnad på de två. Och då måste man få det snyggt med olika fills eller liknande. Men då har ju min trumlärare Simon, han har hjälpt mig med det. Så vi har kunnat öva både på verskompet, refrängkompet och sen skifta emellan. Men det är gärna ett toppenjobb. Han ger mig olika varianter som jag kan använda mig av och sen även utmana mig lite så att jag får komma på egna, improvisera lite och byta emellan. Nu så här några dagar innan Alléskolan Live så det är pirrigt men det känns bra. Vi kan våra saker och vi har repat mycket i grupp och man kommer varandra nära när man repar ihop så intensivt under de här veckorna som vi har hållit på. Man lär känna varandra ännu bättre. Man tror redan så här i tvåan att ja, men jag känner mina klasskamrater. Men man lär känna varandra ännu bättre, trot eller ej. Och det är det som är det bästa med att öva i grupp. Och på ensemble-lektioner få repa tillsammans. Och verkligen känna att ja, men vi spelar tight. Det är gemenskap. Och inte bara i spelet utan att sociala i klassrummet annars på andra lektioner. Man blir bekvämare med alla. Ja, vi är taggade till 1000 nu så att det kommer gå toppen under Alléskolan Live och vi kommer ge hjärnet. Det är underbart roligt här så det kommer bli toppen. I didn't mean to hurt you. So why don't let you walk out the door? You said you don't know me. But if you knew the truth, then you wouldn't feel insecure. 'Cause if you didn't have you, I wouldn't mind nothing at all. I wish could see yourself through my eyes. I always want.
Nästa låt på tur är The Final Countdown of Europe. Den här låten blev en stor succé genom dess refräng och hook som man inte kan missa för någon annan låt. Snyggt jobbat här. Tack. Ja, och syntmelodin som är extremt känd skrev faktiskt på 80-talet, även fast låten släpptes 86. Så det fanns ju alltså en låtidé långt innan. Plats på scen, estetäterna.
Nu på scen kommer andra gruppen Estet 2, och de kommer spela I Always Get My Man, som är en riktig bluesdänga. Men innan det ska vi höra Daniel och Joel prata lite om instrumentet Hammondorgel. Yes, snyggt Joel. Du spelar ju något annat än piano nu. Vad är det för instrument du spelar? Jo, jag spelar Hammondorgel heter det. Right. Varför har du valt att köra Hammondorgel på den här låten som ni kör? Jo, men det är för att det är väldigt typiskt för blues att spela Hammondorgel. Okej. Okay. Och det är väldigt orent som passar bluesen. Okej, okay, orent, hur menar du då? Ja, att det inte jämnt låter så perfekt. Nej, just utan att det är rått, eller hur man ska förklara. Ja, just det, det behöver inte vara så snyggt och stilfullt eller packert. Så. Nej, okej. Okay. Ja, men för att få det här lite skitigare soundet, då, eller smutsigare soundet, eller vad man ska kalla det, vad använder du för tekniker då på orgen? Ja, jag använder mig av väldigt mycket rytmer när jag spelar. Mm. För det är väldigt vanligt för just Hammond. Och det funkar lite som en rytmgitarr eller ett perk-instrument. Just det. Mm, förstår. Och det finns lite andra effekter där som jag hör att du har lagt på också. Mm. Ja, det är en viss speciell sak jag använder mig av heter Leslie. Mm. Och det är som en låda med en högtalare i som snurrar. Och ja, man kan avgöra hur fort den ska snurra. Och ju fortare, desto mer skitigare eller smutsigare ljud får man. Ja, okej. Okay. Så skulle du kunna dema lite? Hur låter det när den inte snurrar så fort? Då låter det ungefär så här. Jag förstår. Och sen med låter det så här. Just. Ja, coolt. Så då kör du det ljudet på hela den här låten? Ja. Ja, jag tyckte att det passade bra. Den här. Jag förstår. På sticket och på introt hörde jag också att du gjorde någon annan grej. Vad är det du gör där istället för det här perkursiva? Ja, då lägger jag ut de här ackorden. Mm. Och det gör att du får ett mer fylligare ljud. Och det händer något annat dynamiskt. Framförallt. Mm. Ja, men gött. Kan du testa de här grejerna igen? Så vi kör till inspelning, va? Mm. Tack för det, Joel och Daniel. Hammond är ju ett otroligt instrument. Plats på scen, Estettvåarna. I'm
Nästa grupp upp på scen är Stetätterna och de kommer att spela en låt som heter Living on a Prayer. Men innan det ska vi se ett klipp ifrån när Amanda och Sara pratar om hur det är att sjunga just en hårdrockslåt. Ja, för det är ju faktiskt rätt svårt att sjunga en hårdrockslåt. Ofta är det ett stort register som krävs, mycket övning och kanske lite talang också. Men det får Amanda och Sara prata om. Amanda, när man ska sjunga hårdrock, vad tycker du kan vara en svårighet? Det kan ju vara när man sjunger just hårdrock så blir det ju så, man får en sån energi på något sätt. Så att man blir nästan lite övertaggad när det kommer till just de delarna man behöver ta i. Och då, där gäller det även att man inte får alldeles för mycket luft och verkligen skriker. För att då kan det bli till slut att rösten skär sig. Ja, precis. Och när man då har sjungit så där och haft mycket kraft i refrängen och ska gå till versen, vad behöver man tänka på? Ja, det man behöver ha i baktanken då när man ska gå från just refräng till vers är väl att man måste ställa in rösten då att det ska bli lite softare så att man inte har den där energin som man hade i refrängen. Oj, nu tillbaka. Ja. När du fick reda på att Balletskolan Live skulle bli av och att ni fick göra det den här terminen, vad tänkte du då? Vad var din känsla? Alltså, första känslan jag fick var väl att det här kommer bli så grymt kul. För att jag älskar att stå på scen och sjunga. Och då när man fick reda att jag kommer få den chansen, då var man bara alldeles för taggad på det istället. Kul att få höra lite, Amanda. Vad ska du göra nu? Nu ska jag springa på mattelektion. Ja, visst. Men du, yes. Det är samma. Hej då. Tack för det, Amanda och Sara. På scen, Estetettorna. We'll be right back.
Och nu är det alltså dags för sista låten för den här kvällen. Och det är Estetrierna som kommer spela All Night Long av Benjamin Ingrosso. Och det är ju faktiskt deras sista Leskolan live. Ja, men innan det ska vi få se ett litet klipp ifrån när de tränar på den här låten. 18 så har vi utgått ifrån en liveversion, speciellt i introt där gitarren har en väldigt tydlig melodi och sen spelar de andra instrumenten markeringar som stödjer den melodin på viktiga punkter. Mot slutet av introt så kommer en teknik som kallas för tremolo picking som står av väldigt snabba upp- och nedslag på strängen. Och det är en teknik som tar lite tid att öva in. Låter så här ungefär. Det jag har jobbat på när jag spelat är att få in trumpaden i kompet. Det jag har spelat på trumpaden är ett klappljud för att få ett annat sound. Och under refrängen på låten så har jag använt virveltrumman för att kunna öka dynamiken. En utmaning för oss i bandet har varit markeringarna i introt och outrot för att kunna få dem tajmade. Men vi har övat väldigt mycket på dem och de borde sitta. Men nu tror jag att de är redo. Plats på scen, Estetrierna. When my friend, the time has come to raise the roof and have some fun. Throw away the work to be done. Let the music play on. Everybody sing, everybody dance. Lose yourself in wild romance. We're going to party, club, fiesta forever. Come on and sing along. We're going to party, drama, fiesta forever. Come on and sing along all night long. All night long. All night long. All night long. People dance cold, wild and sweet. Let the music play on. Feel it in your heart, feel it in your soul. Let the music take control. We're going to party, karama, fiesta forever. Come on and sing along. Once you get started, you can't stay down.
Nu har ni fått sett och höra alla ensembler som varit med och medverkat på Alléskolan Live. Och jag hoppas ni tycker det har varit väldigt underhållande. Vi har i alla fall tyckt det varit roligt att genomföra. Men nu blir det dags att avrunda den här otroliga konserten som alla esteter på Alléskolan har bjudit på. Men först tycker jag att vi tar och tackar alla grupper som har medverkat. Och första gruppen ut på scen igen, det är estetätterna som spelade Heavens on Fire. Andra gruppen upp är estetätter som spelade Final Countdown. Och den tredje gruppen upp är också ätter som spelade Living on a Prayer. Första gruppen, årskurs 2, som spelade You and Me. Den andra gruppen av tvåorna är I Always Get My Man. Och sist men inte minst, estetriorna som spelade Long Road to Ruin och All Night Long. Från oss alla till er alla, lyssna på Tegnell och ha en fortsatt trevlig kväll. Hej då! Ja, jag skulle då vilja tacka alla lärare här på det programmet. Det bästa med estetiska programmet är gemenskapen som man får tillsammans med de andra eleverna. Och inte bara i de årskurserna som man går utan också i mellanårskurserna. Vi jobbar med så många olika projekt tillsammans och därför så kommer vi så nära varandra under de perioderna. Man kommer också väldigt nära lärarna under de perioderna. Då alla jobbar tillsammans väldigt nära. Jag skulle vilja tacka alla lärare här för de här tre underbara åren. Jag vill tacka alla lärare för hur de vet med en så fin start på gymnasiet här på Estet. Hur de har fått mig att känna mig så inkluderad i hela programmet. Det bästa med att gå här är alla de engagerade lärare som vi har och som vill se oss utvecklas och gör sitt bästa för att stötta och hjälpa oss med att komma vidare i musiken. Jag vill säga tack så mycket till alla lärare, fantastiska lärare här på Musikestet som har trots det här senaste året med corona och allt så annat som har hänt fortfarande gett oss en väldigt fin utbildning och bra start på den här linjen. Tack så mycket. Alltså det är lite sorgligt. Jag skulle vilja tacka alla lärare här på... Fattar ni hur kul vi har det här? Med alla dessa konserter och spelningar vi får göra. Och dessutom med alla dessa fantastiska lärare som vi har. Ja, jag vill bara tacka alla lärare som har verkligen stöttat mig och hjälpt mig. Jag har gått här ett år extra. Och det har varit så värt och så lärorikt. Och jag bryr mig, alltså, de här lärarna, förutom... musiken, förutom på lektionerna, så har de även funnits där för mig och stött mig oavsett vad jag har gått igenom. Och jag är så tacksam och att jag hamnade just i estetiska programmet. Då jag fått lära mig att utveckla mig musikaliskt men även som en person. Jag vill också säga att jag vill tacka alla ettor, tvåor och treor för den gemenskapen vi har. Jag skulle vilja tacka alla lärare för de här tre underbara åren. Men helst skulle jag vilja tacka Simon. För han mer än någon annan har hjälpt mig utveckla mina förmågor bakom trumsetet. Jag kommer sakna er väldigt mycket.